Har du fått några nya subscribers? Nej. Jag är så dålig. Why? Nej, Max, du är bäst! Har du en streamat eller lagt ut någon video? Jag har lagt ut en video. Hur många visningar har den? Ingen aning. Oj. Varför kan jag inte göra någonting? Ja, det får se mig. Alltså. Det blir ju skithögt. Okej, jag måste kolla på Taser. Det går inte att hitta om man bara söker på Taser. Jag måste bli mer känd. Där är du. Fortnite 2020. 6 visningar. Vet du vad? Det ser ut som du hade 7 tittare. Nej. Ja, jag kan se alla i mute, Max. Jag kommer inte kolla, Max, på din loot. Eller vad jag gör. Nej, jag fuskar så himla av det. Nej, nej, nej! Nej! Vad är du? Du två faller med. Jag vet att du inte har någon hit, ska jag säga varför. Du såg. Nej, du använde shadowbombs innan. Och nu ser jag till och med att du är en shadow. Ah! Och så ser jag där på streamen. Du dog precis nu på streamen. Det måste jag höra hur bra man hör mig. Okej, man hör mig rätt bra. Och sen kör vi den andra zone war. Kanske. Den är rolig. Om den inte fungerar, då kör vi inte den. Okay. Var är du, Max? Kolla på streamen, vart det är. Ser du vad jag gör? Nej. Gör du inte? Kolla på streamen hur det ser ut för mig. Oj, Max, kolla mot tornet. Är det här nära dig, Max? Ja, det var väl rätt nära dig.
Thanks for that big man. Jag har ingen heal. Inte du där uppe? Inte länge. Nu är jag där. Du hugger väl inte ner nu, Mats? Nej, verkligen inte. Jag drack bara en köttjög. Nej! Okej, okay. Måste vara gå back till Hub och gör lite den appen om du ens har den. Nej, det har jag inte. Okej, okay, men gå in på din edit map och när jag kommer tillbaka, okej? Okay. Mm. Jag kommer snart. Så den bygger ju helt fel. Thank you.
Max? Jag kollade på din video, den var ju skitrolig. Men ärligt, jag skulle kunna titta på det bara även fast inte var du. Den var skitrolig. Jag skrev det bara, alltså varenda gång du bara, nej. Men det kommer så här text i vägen för att det är ett gratis program och det kostar 700 att få bort det. Så jag ska ladda ner ett, jag ska ladda ner ett annat program. Men det var riktigt roligt. Okej, men gå back up. Först tittade jag på streamen, men sen gick jag in på den här videon bara så. Och sen i slutet, Max. Varför har du inaktiverat dina kommentarer? Jag vet inte hur man... För den är så automatiskt. Men Max, det var skitsnyggt när du fick han så här... När du fick han. Vissa var riktigt snygga. Vissa kills. Ärligt. Det är typ en 200 och sånt. Ja, jag gissar att jag gillar att vissa kills här när han står helt still och är AFK. Max, gå back to hub. Max, är du färdig? Inte. Oj, så. Vilken är du? Jag är här. Jag går in och känchar my team. Sen kör vi lite boxfight, okej? Men annars var den där videon väldigt bra, Max. Tack. Funkar det? Se. Vänta, spånar du här nere? Ja, jag gör det. Ja, perfekt, då funkar det. Oh shit, du var över mig. Max, du borde spela in med ditt program. Alltså bara tips nu. Inte proffs, men... Du borde spela in med dig typ hela tiden. Så att när du väl får något... Det tar jättemycket så här. Jaha, okej. Okay. Det tar jättemycket. Vad heter det? Gigabyte? Ja, gigabyte. Jaha, men du har väl wifi? Ja, gigabyte på datorn. Datorn. Men är det platt? Ja, platt. Jaha, det är därför. Vänta, okej, vi dör inte varandra än. Vi bara väntar lite, okej? Så slösa inte ett mäshugg, ett tips. Jag tänker bara det finns inget mäshugg att upp. Skulle du bygga värsta skybase? Alltså jag är så himla sugen på bara skjuta där. Ja. Nej. Jag bara sköt två skott och det var SMG. Alltså Max! Det var bara två skott med AR. Ja men AR är så jävligt mycket saker.
Ska jag bara två ska vara. Nej, nej, okej, vi skjuter inte. Nej, jag tänkte väl. Jag är Max då nu här. Max! Nu får jag skjuta dig en gång. Vänta, stå så att jag kan skjuta dig. Vänta. Vänta. Jag brukar inte tre. Jag vet, vänta, jag ska bara upp här. Oops. Men... Nu så. En gång. Vänta. Okej, då, jag är fortfarande lägen med dig. Okej, vänta. Ska vi köra nu? Nej. När ska vi köra då? Nu kan vi köra. Oh! Nej! Jo. Nej! Nej, Max, vi kan inte köra nu. Åh, oh, jävlar vad mycket stormen tar. Hur mycket tar den? 10? Ja, jag har 1 HP. Tre HP! Alltså jag gillar hur du hela tiden bara, jag har 1 HP! Och sen bara egentligen har du... Nej! Okej, det där hade du kunnat 3 HP, eller? Mm. Jag har 30 pengar. Oj, det var inte smeningen. Alltså Max, det var inte smeningen. Jag sa inte bara hugga ut mig och så var det en ramp där. Och... Okej. Och så hugga på rampen. Har du någon att vita, Max? Inte. Jag kan fråga Julius som han vill gå in på Fortnite. Mm. Vi har inte börjat än. Det går jättesegt att ladda. Eller så här, ladda. Jag menar, edita. När börjar vi då? När du har dött. Vill du att jag ska skjuta dig, eller? Droppa våra vapen. Du har inte ens droppat din shotgun. Jo. Nej! Jag dör! Droppa din shotgun. Nej, men det var för du inte droppade in, så jag tog upp min. Åh, säkert. Ja. Wait, nu droppar jag mina vapen. Okej, men då måste du ut och droppa dem så att jag ser. Okej. Tror du mina vapen ligger här? Ser du det här, Max? Mina vapen ligger där. Du har ett vapen. Det har du också. Det, båda hade det. Jag såg att du gick in och tog det, så jag tog mitt. Ja, säkert. Ja, jag lovar. Jag vet, jag sa ju säkert. Mm, jag sa att jag lovar. Som värsta. Får du inte skjuta här på mig, Gry? Nej, jag ska inte skjuta. Det är laggar som värsta. Jag spelar som värsta botten också. Nej! Jag överlevde med 7 HP. Okej, nu ska vi... Oh.
pump här. Eller only tap, okej? Okej. Okay. Alltså... Vänta, vänta, inte dra dem igen. Nu kan du dra dem igen. Du träffade mig! Okej, nu kör vi alla vapen igen. Nej, bara pump. Okej, bara pump. Varför måste man respawna i början? Jag förstår inte varför. Är det för att man ska se dens Instagram eller? Ja. Bara, ja. Ja. Så missar jag också. Alltså! Hur är det? Nä, du kommer inte kunna skjuta ner. Okej, man kör ingen skybase för man kan inte skjuta ner. Alltså, det här är bara så tråkigt. Yes. Jag trodde att... Ja. Vad ska man säga? Only pump igen. Mm. Jag tänkte så här att jag skulle skjuta dig igen. För jag träffade 100 och sen kom stormen och dödade mig. Jag såg att den var öppen. Oh shit! Jag hoppade och tog skit mycket fall damage och nu har jag inte ens 100. Eller 100 HP menar jag. Oh shit. 75 damage, let's go. Det är så svårt när jag hör. Alltså, åh, åh, vad detta spel är störigt. Yippie. Jag kan inte förstå hur du vinner om jag äger ut dig på The Desert. Ja, nu kör vi alla vapen. Då kommer du äga ut mig. Nej, nej. Jag har förlorat upp innan också. Okej, bara pump och SMG. Okej. Okay. Det är SMG som jag är dålig med. Och jag också. Onödig damage. Var är du? Alltså, jag... Vänta, var är du?
Vad var du? Bakom dig. Men jag trodde att du var där. För det lät som att du var där. Alltså, jag hatar de här hörlurarna. Det låter som att någon är bakom mig när den är framför en eller tvärtom. Mm. Jag tror det är öronen. Eller något. Att de typ kommer från olika öron. Samma som mina. Det är samma som dina. Samma som innan. Ja, jag vet. Shotgun och AR menar jag. Shotgun och SMU menar väl? Ja. Vad kul. Hur kunde den där träffa mig? Jag stod exakt mot väggen. Man ser det till och med på streamen, kolla nu. Kolla, man såg det på streamen. Jag stod. Hur många kollar? Okej. Jag bara, tror jag. Det är bra först, men inte nu. Med din karriär. Men man får vänta. Man måste kämpa för det är bra. Om det skulle vara. Dör inte du? Tur att jag inte satt ut min trap där. Okej, det var inte värt att stå i stormen. Nu hör jag inte vad du är. Okej, nu ser jag den vad du är. Åh, jag har 1 HP. Eller jag har 10 HP. Men... Eller är det 20 HP? Nej, 30. Ja, 40 menar jag. Nej, jag har nog... Vet du vad du är? Menar du det nu? Nej, jag har 20. Alltså, jag har 10 HP. Jag har 15. Alltså jag hatar det här, Max. Jag har 10 HP. Oh shit, jag har 5 HP. Yes! Vem var det som gjorde inne? Ja, det var någon av mina friends. Mm. Okej, vi kör samma. Oh shit, nej, jag tar damage. Jag tog 10 damage, men det är okej. Aj, oj, jag var nära på att ta damage. Oh shit. Jag borde använt min shotgun där. Nej. Jo. Jag tog mycket mer damage. Ja, men hade jag använt min shotgun hade det inte varit roligare för dig. Varför? Hade jag använt min shotgun hade det varit roligare för dig. Ja, det är sant. Och då blir inte du arg och då blir alla glada. För jag tar damage och du tar inte mycket damage. Jag hör ju. Ah, jag har 10 HP.
snart. Jag skulle vara död för länge sedan. Nej, jag är död. Jag stod och skrattade faktiskt. Jag känner på mig att du skulle dö. I'm back, Madur. Madur, Max. Lite onödig damage för dig, men bra damage för mig. Den editar inte! Han hörde att det där var en headshot. Men nej, vänta, döda inte. Det här var då? Mitt virus på så här skydd så här kommer. Men vänta, så vad är det här? Jag försökte inte skjuta dig så bra. Men vad är det här? Vad var det? Det är en fucking virussak som kommer upp hela tiden. Vad var det? Ja, där ser jag hörnet. Men gå in på den, Max. Jag fick bort den nu. Jag ser det. Åh, där var du! Det där kunde jag ha tagit lite bra damage för mig. Oh my god! Hur sattes min trap där? Det var bra, men hur sattes den där? För att du klickar på någon knapp som finns. Hur träffar jag dig där? För att du är hackare. Jag är en hackare. Alltså jag såg inte var trappen var på riktigt. Jag trodde att det var mina väggar också, så jag bara försökte sätta ut trapp. Det var en vägg som jag vet att du inte hade satt ut, så jag satte ut den. Och så hade du inga traps kvar för att du satte ut innan. Åh, just det! Det var därför inte min trap sattes ut. Jag tänkte precis säga så bara, min trap sattes inte ut. Men nu förstår jag varför. Vänta, jag måste stänga av min life. Oj, förlåt.